Hälsar Erik Ullenhag, välkommen, du är integrationsminister. Tack så mycket. Och Ylva Johansson, Socialdemokraternas arbetsmarknadspolitiska talesperson, du är också välkommen. Tack. Vi hörde Tapio Salonen säga här att det går att bryta segregationen, men det krävs också ett nytänkande. Håller du med om det? Det går. Det krävs ju att det görs fler saker. Det går inte att låta bli den här veckan och ändå säga någonting om det som har skett. Det vill säga den stenkastningen som har skett och de bilar som har brunnit. Där är det centralt ifall vi ska bryta detta. Att vi alla är mycket tydliga med att vi accepterar aldrig stenkastning mot polis eller brunna bilar. Vi gör inte de här människorna till talesmän för områdena. För det som då sker är att områdena också får sämre status. Jag är rätt rejält bedrövad över det som har skett sista veckan. För jag vet vad det gör med människor i Husby, Rinkeby och Pandal. Det är deras bilar som har brunnit. Och vi är också i en situation då en 17-18-åring som söker jobb om några år kommer vara förknippad med bilbränder i Husby, där postnumret som sådant, bostadsadressen, gör det svårare att komma in. Så det är rättssamhälle, det är utbildning och det är jobb. Vi får massa peka på tre saker vi behöver fokusera på i områden. Mm. Går det att lösa det här med integrationspolitik? Nej, det tror jag inte. Det här är liksom inte hokus pokus, utan det är jobb och utbildning som är de viktigaste vägarna för att få en stabil inkomst, för att motverka fattigdom och för att ha en plats i det här samhället. Och därför måste man satsa stort på barnen, så att alla barn får rätt till förskola, allmän förskola från 2 år, mindre klasser i skolan, ge lärarna tid att vara lärare och inte hålla på med så mycket annat, sommarskola för alla barn som behöver, läxhjälp för alla barn i alla skolor och upprusta servicen i områden så alla människor har rätt till både social service och annan kommersiell service som idag flyttat ifrån många områden eftersom köpkraften inte är lika stor. Mm. Vad kan integrationsministern göra? Han kan inte göra så mycket tyvärr. Han har ju oturen att sitta i en regering där arbetsmarknadsministern misslyckas med jobben och där utbildningsministern misslyckas med skolresultaten. Och då är det inte mycket man kan göra som integrationsminister. Jag är rätt förvånad över en socialdemokrati som egentligen har abdikerat i integrationspolitiken. Jag har förstått att ni säger att integration spelar ingen roll. Men se en verklighet där människor växer upp i områden där man nästan inte har ett jobb att gå till. Där vi behöver också områdsspecifika insatser. Det som nu sker i Rinkeby, Husby, den typen av områden där man ser till att unga människor får sommarjobb. Det är viktigt och det behövs göras där. Där vi ser till att vi behöver faktiskt ha särskilda insatser på de skolorna som har allra största utmaningar. Där vi måste höra på människorna som lever i en situation av otrygghet. Ställer man sig på Rinkeby torg eller Husby torg och pratar med folk, så är det tre saker som återkommer. Det första är trygghet. Och där behöver vi klara av närvarande synliga poliser, ett rättssamhälle som fungerar. Vi kan aldrig acceptera en situation när en brandbil eller ambulans inte kan komma fram i de här områdena. Därför då har verkligen samhället glidit isär. Det andra är skola och det tredje är jobb. Men vad är det integrationspolitik? Ja, ett antal av de saker vi nu... Det finns två saker du måste fokusera på. Det ena är den omfattande förändring vi gör av mottagandet av nyanlända invandrare. Det spelar ju roll. Det är precis som det beskrivs i resultatet tidigare. Att det har gått väldigt bra för väldigt många människor som har bott i Rinkeby eller Tensta. Men de har valt att flytta vidare när de kommer till jobb. Det vill säga att vi är bättre på att snabbare ställa om, så att vi fokuserar på jobb och kunskaper i svenska språket tidigt för nyanlända som kommer, så spelar det också roll för de här områdena utvecklas. Där gör vi omfattande förändringar nu, då vi bryter en gammal omhändertagen mentalitet och fokuserar på jobb. Den andra frågan, och det är en annan fråga. Bara för att säga två delar. Den andra handlar om hur det bryter den segregation som finns där. Det spelar roll hur det tar emot nyanlända, men där har vi ett antal konkreta förslag på vad vi gör från regeringens sida. Och det blir väldigt tyst från oppositionen när man säger att man inte vill prata just integrationsfrågor. Mm. Hur man tar emot nyanlända, det är en viktig... Det är en viktig fråga. Det behövs särskilt ansvarsområde för det. Det behövs också för man ska lära sig svenska och lära sig det svenska samhället. Men de stora problem vi idag ser med arbetslösheten och med dåliga resultat i skolan, ungdomar som tillåts misslyckas i skolan eller barn som tillåts misslyckas i skolan, det är precis som Erik Ullenhag själv säger. Det handlar om satsningar i skolan och det handlar om satsningar på jobb och det handlar också om ett fungerande polisväsende. Och det är ju ansvarsområden som integrationsministern inte styr över. Men vilka åtgärder ska jag avskaffa jämställdhetsministerposten också? För det är precis samma resonemang. Vi vet ju att när det slutar med ett aktivt jämställdhetsarbete, när det slutar med en aktiv idé om hur det inkluderar ett samhälle, så kommer det också bli lite mindre gjort. Och det jag tycker vi ser från Socialdemokraterna. Det var otroligt länge sedan jag såg en framåtsyftande politik när det gäller hur bryter det utanförskapet. Jag möter liksom inte ett förslag i riksdagen från er sida på hur ska vi bli bättre vad gäller integration av nyanlända invandrare de sista 2 åren. Det tror jag beror på att ni själva har prioriterat ner frågorna. Detta är en av Sveriges viktigaste samhällsutmaningar och den behöver ni ta på större allvar. Problemet är att det måste vara så att den som är ansvarig för jobb
måste vara ansvarig för jobb till alla. Det kan inte vara så att den som råkar ha en annan ursprung, kanske en förälder som är född i ett annat land, då är det plötsligt inte jobbpolitikens eller arbetsmarknadspolitikens ansvar. Då är det Erik Ullenhags ansvar. Eller om det är barn som inte får tillräckligt stöd i skolan eller som behöver extra läxhjälp, då ska det plötsligt inte vara utbildningsministerns ansvar, utan integrationsministern, med att etnifiera problem. Vägen in i svenska samhället går via jobb och utbildning. Och vi har lagt stora förslag, konkreta förslag på just jobb och utbildning, som ju ni inte har gjort eftersom ni istället pratar om integration. Jag har precis räknat upp en del saker vi vill göra på skolan. Jag kan tala om vad vi vill göra när det gäller jobben. Vi vill ge alla ungdomar en garanti om jobb inom högst 90 dagar. Vi vill att alla ska få hjälp från första dagen på Arbetsförmedlingen. Vi vill avskaffa fas 3 och satsa på riktiga jobb. Då måste jag få säga, bryta in här. För vi hörde ju Husbyborna i början i inslaget. De sa att de inte ser någon framtid i Husby. Många kanske vill flytta därifrån. Vad är målet med politiken? Är det att de som vill flytta därifrån verkligen ska bo kvar? Nej, det är självklart inte så. Jag tänker inte bestämma att man ska bo. Utan målet med den politik vi bedriver, det är att försöka få till positiva spiraler i de här områdena. Tar man till exempel den här killen som får möjlighet att plugga in i stan. Han väljer i Nacka, valde han då, med Stockholms perspektiv, andra sidan stan. Han väljer en annan skola. Det är klart, det är ett sätt att bryta ett utanförskap. Där ska vi vara tydliga med att säga att det här med fritt skolval, det drar, men det drar två håll. Jag tänker aldrig förbjuda honom. Eller med, för det tidigare systemet var ju så att då låste ju bostadssegregationen in för människor fullständigt. Då hade inte han haft en chans att flytta. Det politiken syftar till, de förändringar vi har på skolpolitikens område, på arbetsmarknadspolitikens område, de särskilda satsningar vi gör, det handlar om att få positiva spiraler i området. Och positiva spiraler gör att fler väljer att stanna kvar. Och det är ju den stora problematiken med alla miljonprogramsområden när folk går tillbaka. Vad säger du om det? Är det målet då? Verkligen att folk ska vilja bo kvar i de här områdena. Målet är att människor ska kunna styra över sina egna liv. Men Erik Ullenhag har representerat en regering som haft som affärsidé att öka klyftorna. Därför man har sett det som det viktigaste. Skälet till att människor är arbetslösa är att de inte varit riktigt mycket drivkrafter för att vilja söka arbete. Jag menar att det är fel. Det handlar om att man ska ge, riktiga insatser i arbetsmarknadspolitiken och också skapa en näringspolitik som gör att det skapas nya jobb som människor kan men söka. Men är målet då att minska boendesegregationen? Att vi inte ska bo i skilda världar på det här sättet vi gör idag? Målet är att människor ska kunna styra över sina egna liv, var man vill bo och var man vill arbeta, och att ingen ska behöva vara fattig och att klyftorna i vårt samhälle ska minska. Är det viktigt att minska boendesegregationen? Ja, det är framförallt viktigt att ge människor makten över sin liv. Hur gör man det? Det är skola och det är jobb. Och jag har lyssnat ganska noga på Ylva Johansson, och mot slutet så är det som vanligt att det bara är regeringens fel. Och det kan, man kan ju hamna i den lite förenklade verksbilden för man vill. Jag skulle också kunna föra en debatt där jag berättar att ni vill fördubbla kostnaden för att anställa unga och bara prata med er politik. Men jag försöker ta en social utmaning på stort allvar, och då löser vi inte detta med en åtgärd. Det handlar om vad jag gör, men det handlar om vad andra ministrar. Det handlar om vad kommuner gör. Det handlar om att de ungarna som nu går i skolan i Rinkeby eller Husby eller något annat område ska ha en möjlighet om framtidstro och tro att anstränga mig så kan jag lyckas i det svenska samhället. Jag får lov att tacka er båda två. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.